Hej hej, lite video här om bucklor. Har en bil som inte ser så fin ut på denna sidan. Dörrar och framskärm är ju lättare och kanske bara byta, speciellt när det ser ut så här. Men här, den här bakskärmen är ju lite bucklig. Kanske inte i hela världen, och den är inte så lätt att byta utan att avancerade ingrepp. Men man kan ju försöka se på lite små tricks ändå. Ja, jag har faktiskt redan varit på den här skärmen lite grann så att den ser redan bättre ut än vad den gjorde från början. Men jag vet inte om det syns, men det är lite bucklig kvar här. Du ser, där har vi någon buckla. Här har vi någon liten buckla som är kvar då. Mikroskopisk. Man får titta i vinkel så här så ser man den. Sen har vi hela det här är lite intryckt här. Vet inte om det går att göra något åt, för att här i skärmen är det också en buckla som är på den här linjen här då, så att det är lite svårare. Finns ju massa verktyg för att lösa detta, men det är kanske billigare att åka till någon som löser det åt den än att köpa alla de här verktygen. Men finns ju ändå lite små billiga grejer man kan prova, och det här är väl mest för att det är roligt att prova om man kan få ut bucklorna alls med billiga medel då. Jag har varit på Biltema och där finns det något som heter vakuumlyftare. Finns inte på bilavdelningen då, utan det här är, tror jag, marknadsförs som något för att lyfta kakelplattor med. Om man tittar på nätet dock, så är det här, kallas ju det här för car dent puller. Och marknadsför ju som på Wish och eBay och alla möjliga, Amazon och alla ställen då, som något man kan använda för att dra ut. Den här kostar väl 90 spänn på Biltema. Det finns ju två stycken varianter som jag har förstått som är populära då. Alla ser likadana ut. Så att denna som säljs här på Biltema är den stora varianten. Och på nätet kommer det väl stå som 4,5-tums. Det finns ju 2,5-tums varianter också då, som är de som säljs för 20 spänn på Wish. Jag köpte i alla fall den här stora, för det var den som fanns på Biltema. Och jag tänker att man kanske behöver, men liten så får man ju inte så mycket vakuum, och då kommer man ju inte få ett så stabilt tag. Så jag köpte den stora, hoppas att få lite bättre grepp om grejerna här och kunna dra lite grann i, utan att den lossar helt enkelt. Nackdelen med en sån här stor är ju dock att man behöver en ganska stor, ganska plan yta för att få fast den. Så det gäller ju att det inte är för himla buckligt då. Man kommer ju få trycka den in så här mot karossen så att det blir helt tätt runt om, och så sen fälla upp den här. Och ja, fick vi inte så himla bra vakuum här, det lossade. Så att man får testa sig fram lite grann här och försöka få fast den. Jag som sagt redan hade en av mina allra största bucklor, och här har jag ju lite någonting har slått emot och pajat lacken då. Så att här bucklar det ut lite grann de här två punkterna av någon anledning. Så de kommer jag ju inte kunna lösa med på det här sättet då. PDR kallas det även på nätet tydligen då. Paintless Dent Removal. Och det funkar ju när du har bucklor som inte har skadat lacken. Men ja, det är ju lätt att man får investera i mycket verktyg. Så det är kanske bättre att åka till någon expert på detta. Och de löser det säkert billigare än vad hälften av de dyra verktygen kostar. Så slå på lite ljus här, se om det syns något bättre. Här är det ju dels en repa i lacken. Här har vi de här som har slått i, som bucklar ut och som det inte är någon färg kvar på. Här är det ju någon som har lagt i lite bättringsfärg som inte ens matchar. Sen har vi en buckla här bak, och sen har vi hela det här partiet, det är buckligt då, småbuckligt.
Här någonstans hade jag en stor buckla innan och jag kunde inte hålla mig då. Så att jag provade den där direkt på Biltemas parkering som sig alltid bör när man köper något på Biltema. Och fick ju ut den här bucklan. Så jag är redan nöjd, verktyget har gjort sitt. Men jag ska se om det kan bli lite bättre här kanske. Så. Lite svårt att greja och filma här samtidigt men... Tänkte visa i alla fall, här har jag satt den på plats, lite svårt. Den här bucklan som är här borta tror jag är kanske lite för liten för ett så här stort verktyg. Den här tror jag hade kanske varit bättre att ta med en sån här limkudde som man tar en slaghammare på och drar ut. För det här är ju en ganska, ja, en ganska begränsad yta, alternativt finns det... Någon pistolgrepp av något slag som har två mothåll som man kan köra med. Som kan dra ut, som drar. Och det är väl också kanske ganska bra på såna här små. Här borta också är ju, det syns väl inte, men i princip hela sidan är ju intryckt. Och nu har jag satt på den här. Här får vi se om vi hör någonting när det bucklar ut sig. Och där lossar det då. Då. Jag vet ett nytt försök att få den här att fastna. Här kan man ju ha liksom lite såpavatten eller något sånt där också. Så hjälper till och tätar. För det gäller ju att få ett bra vakuum här för att den ska sitta. Så hoppas vi att den har fastnat igen. Så. Gör ett till försök här. Ser här att i och med att det är buckligt så är det inte så lätt att få den att sluta här. Så man får sätta den någonstans där det är ganska plant så att den fäster ändå. Nej. Vi gör några nya försök. Jag ska försöka få fast den så väldigt bättre så återkommer vi. Riktigt svårt att få fast den här och få den att sitta ordentligt men det är inte tillräckligt plant. Jag har fått satt dit den i alla fall nu. Får vi se här. Vi kan höra plåten poppa ut. Där kom den ut då. Och den här vill det är ju lite skevt här så att det är väldigt lätt att man nuddar här så åker den in igen. Så ja, det är väl ett bra ställe att demonstrera på det här kanske. Men jag tror inte att vi kommer få något permanent resultat här. Där poppar det ut då. Så, ja, det är väl det bästa demo jag kan göra. Tyvärr filmade jag inte när jag drog ut den här största bucklan här. Den kanske hade synts lite bättre. Men jag ska försöka mig på lite i denna. Jag är som sagt redan ganska nöjd eftersom man kan inte förvänta sig ett perfekt resultat kanske för 90 spänn. Men det var roligt att prova och ska visa lite andra verktyg man kanske kan... ge sig på här. Men som sagt, det är bättre att gå till ett proffs kanske. De ger väl ett garanterat resultat för pengarna snarare än att investera i massa verktyg. Om man inte har jävligt mycket buckliga bilar så känns det inte riktigt som det är värt det. Utan det är ju en engångsgrej kanske för de flesta och då är det ju billiga varianter som kan funka. Så, tänkte visa här lite framför datorn. Olika varianter på verktyg. Blir väl videon jättekonstig kanske. Här är de med Biltemas varianter då. Finns ju några olika stycken här och de är till för att lyfta kakel och glasskivor och annat sånt där. Och kanske så att den här enkla varianten för 90 kronor. Artikel 15-887 är det jag har provat. Och om vi togglar över till Wish här då istället så kanske ni känner igen den ganska mycket. De gillar det här på Wish verkar det som att visa den här stora varianten. Fast sen det som faktiskt säljs är ju... den lilla varianten som man får in två fingrar i då helt enkelt bara och som är en mycket mindre sugkopp. Så att den här är säkert bättre
enklare att få fast eftersom det är mindre yta. Du behöver inte ha så stor plan yta, men det är, du kommer ju inte kunna generera lika mycket vakuum heller då. Vilket gör ju att den kommer ju lossa lättare när man drar sen. Ska man ha riktiga grejer så finns det ju på Biltema en sån här tryckluftsdriven då med en riktigt stor läpp på den här sugkoppen då. Lite olika varianter här då, men då är ju priset så att det förmodligen inte riktigt är värt det. Jag är ju ganska nära till Biltema, det är därför jag kollar på de här. Det är ett par kilometer dit, men halvvägs dit så finns ju också buckla.se. Jag tror säkert de löser mina bucklor för halva det här priset kanske. Men jag har inte frågat. Så men detta är ju kanske den proffsvarianten då. Om man ska verkligen ha ut grejerna. Kommer du få tryck säkerligen. Söker man på riktverktyg. Lite olika grejer för att hitta. De flesta av de som här grejerna på Biltema. Söker man på riktverktyg så får man upp massa olika varianter. Du får den här tryckluftsdrivna varianten. Du får de här slaghammar. Kan man köpa limplattor som man limmar fast med en hot glue gun då. Limma fast dem och sen så drar du dem med en slaghammare. Och sen så är det olika mothåll och sånt här. Det här tror jag ju att man får vara lite mer proffs om man ska klara av att hamra och hålla emot då. Här har vi ju den här varianten som kanske är den rimliga för amatörerna då. Med några limplattor och en slaghammare då. Som man fäster i de här. Men då får man ju köpa detta och en smält limspistol också. Ja, jag tror att man snabbt är uppe i samma pengar och ingen garanti på att man löser problemet genom att köpa de här grejerna snarare än att gå till buckla.se eller liknande. Mer varianter. Här är ju en sån på Wish då. Här är ju en annan variant. Säkert superbra för sån här små bucklor. Där man vill ha ett mothåll. Och dra på ett specifikt ställe. Den här använder du också tillsammans med sån här limplattor då. Så att här är ju liksom lite uppsättning vad du behöver. Du behöver olika limplattor. Som du kan limma fast en sådär smält limspistol då. Här är ju en annan variant då. Då har vi ju lämnat PDR, alltså Paintless Dent Removal-varianterna. Och kommit in på riktigt avancerade grejer. Här är det ju svets då. Att svetsa fast en, till exempel en bult i karossen och sen dra i den bulten då och sen slipa av, kapa av den då med vinkelslipen. Då får man ju uppenbart lacka efteråt då, men det är en variant också. Jag ska visa lite grann på min bil så vi kan se där ute andra situationer där det här kanske är mer lämpligt. Här då framskärmen. Syns väl inte här i mörkret här nu, men här sitter det ju lite sådana här klumpar övermålat. Här är det förmodligen någon som har provat en sån här studwelder då på framskärmen. Förstår inte riktigt syftet, för den här skärmen är ju så kass så att det är bara att byta den. Men ja, så här kan det ju se ut efteråt då. Där de har svetsat fast någonting och försökt dra i det. Har vi kanske fått ut den här skärmen lite granna, men långt ifrån vettigt. Och ja, det är lite sådana kvar. Har också en buckla här uppe på A-stolpen. Här är det lite inbucklat. Precis här.
Här kanske det hade också funkat med en studwelder. Kanske såna här limplattor också. Vem vet. Ja, ja, det är några varianter i alla fall. Här har vi något. Det här är kanske enklaste lösningen. Här är väl egentligen bara att spackla upp det. Det är inte alltid så mycket roligt med massa spackel på bilen. Men bakskärmen är fortfarande lite bucklig, men den är ju snyggare nu och man får ju välja med hur mycket man kan leva med. Så jag tycker att det ser okej ut nu ändå.